Vi är ombord på Polar. Mikael och jag har mönstrat ombord i Skagen i hotell. Vi ska gå med på en tur och fiska. Jag sitter framför fördäck. Jag sitter norska kusten och är på väg. Har du lagat middag, Mikael? Nej, det är det kul? Är du hungrig nu? Ska jag gå på Sola? Ska hon är på Sola? Den blir brun. Där kan vi inte så gott. Sola är uppe. Ja, vad fet man kan se då. Precis. Han var mycket tätare förut. Våra fiske, det är lite fritidsutsättning, ja. Fullt och tomma så kan Erik spela hjärt. Jag tar det en gång och mellan. Så håller jag på 60. Kärle tror vi jag lägger det i alla fall. Ja, det var kontakt med oss igen. Thank you.
Göteborg var. Lite senare på den framme. Silla. Yeah.
Du vet det, det Thomas. Det går bra. Är det 4000? Ja. Det är det. Ja, det är bra. Det är bra. Kanske här. Ja. Är du nöjd nu, Thomas? Det är toppen. 3-4000 order. Bra det. Jag var nöjd. Vi börjar kasta. Så du? 3,5 timmar sen är det här vi har börjat kasta. Ja. Man har poppat i 2 timmar var det sill. Nej, det var lika mycket som gick. Det gick över körken. Det gick många. Det gick mycket över körken, ja. Ja, det är toppen. Fint väder då. Ja. Har ni plockat ut så mycket makrill? En hel bass full. Vad har du stått och plockat den då? Thank you.
Västern och Bergen och Eropen. Ja, bara fem. Hur har vi Fettland här? Det är du har goda priser, Gud. Nej, jag har inte så bra. Det var sommar och inte förut. Sommar var lite dyrt. Nej, det riktar inte nu som om det är England. Kom. Nej. Ja. Då är vi på väg till skogen. Nilsson har vaknat. Vi passerar Norge. Mycket fint väder. Ja, solen i stammen och de enda vågor det är de som Polar gör. Thomas? Ja? Nu får du berätta vad vi ser på radarskärmen. Ja, det är ungefär 80 stycken trålare, mest danska och sex misskalan då. Och de, ja, det är svårt att veta vad de drar på det, men det kan vara fisk eller kräfter. Ja. Det är 45. Vad var det som larmar nu? Kan styrman tala om det? Titta på tavlan där uppe. Falskt larm. Mikael, det var inget det va? Nej. Här är det. Alltså, jag leker med hjälpmotorn där framme. Vad ska du ha på då? Tillbaka igen. Tolat? Ja. Fastnade jag? Det är på flaggflipsen. Fint det? Mycket länge. Det är du som kör med den här botan? Ja, det man. Fint fjär har vi. Ja. Vad säger vi, Kippan? Ja. Det är bra. Det är allt bättre att köra tryggt lite, va? Ja. Ja. Nej, jag får gå ner och titta. Vad ska du här nu? Jag ska gå lite maskin. Ska jag gå med dig? Ja, du kan gå ner och filma redan nu. Vad har du att visa dig nu? För vi kan ju inte prata där nere. Ja, det är bara hjärtat. Hjärtat bankar och går. Hjärtat får du se. Stinkrösen. Noah Vitalma. Hur många hästar? 3480 hästar. Åh oh, ja. Ja. Vi kör med 2000 hästar nu. Ja. Ja, då går vi ner då. 13 är snort. 13 kommer in. 384 liter i timmen. Ja. Jag ska bara visa först att du inte bara tog det i luften utan du har läst det någonstans när jag kommer ner i maskinrummet.
arbetas det på däck för att förbereda för lossning. Oh.